kul. Precis det jag vill ha i oktober. Happy Halloween, kolla på det här. Hallå i alla fall och välkommen till Swedish Ghost Lovers. Det här är då våran Halloween-special, mitt ute i snön. Men vi spelar faktiskt in det här för några dagar sedan, där ni ska få se. Vi har nämligen gått på en slags skräckstig som har organiserats ideellt, som en kul grej, som en hobby, lite som det vi gör här. Och vi blev inbjudna att få prova den här skräckstigen och filma. Och så här såg det ut. Sitter här med Alexis, är det rätt? Yes, hello. Jajamän. Kan du berätta vad det är som... Vi ska utsättas här för en så kallad... Jag kallar det skräckstig. Vad är det för något... kan du berätta, vad är det här för något projekt? För här har ni kört lite, vad säger man, som en kul grej i några år, va? Mm. Jo, vi började ju med det bara för de närmaste vännerna att köra. Just det. Halloweenstig. Sen har det bara blivit mer och mer, så vi vill varje år överträffa det förra. Hur många år har ni kört? Där tror jag blir det den sjätte året, jag är osäker. Sjätte eller sjunde. Och den här skräckstigen i år, vi kommer ju vara lite försökskaniner här, så vi är de första som går stigen. Och Mike, han funderade ju på att ta med sig lite extra... Extra pants, ja. Ja. Men det är lugnt, vi kollar på bumbebjörnarna. Ja. Vi värmde upp med bumbebjörnarna innan vi kom hit. Och Micke, du ska ju gå först i ledet. Ni ska följa stigen, följa ljuset. Och så ska ni... reagera på det ni ser, helt enkelt. Man behöver inte veta så mycket inför, utan det kommer att synas tydligt. Och vi kommer att veta när det är över också. Det hoppas jag. Okej, så att inte vi går ut bara rakt ut i skogen, fortsätter. Woof, woof. Okej, då ska vi göra en liten testrun här då. Så, ja, vi kör. Micke? Gå längre fram nu för fan. Jag försöker titta i kameran här. Jag går ju längst fram. Ja, men Mikael, kom igen du. Oj, här blev det jättekonstigt. Stänger av night vision. Vad är det här då? Tillsammans går ni in i detta hus. Ingen lämnas kvar utanför. När ni är klara går ni ut igen och följer ljusen samma väg ni kom. Okej. Okay. Men jag tycker att... jag vill bara säga ljus det här inne. Det är ganska ljust. Just. Det är ganska ljust. Oj, oj, oj. Mikael, kom nu. Du går först. Nej, jag ska inte gå. Du går först. Nej. Jo, kom igen nu. Kom igen nu. Jag står på night. Det är ljus där inne. Ja. Det låter bra. Nej, jag ska inte gå. Jo, kom igen nu, Mikael. Nej. Jag ska kolla om det är någon bakom dörren. Ja, du måste kolla om det är någon bakom dörren, Mikael. Du, det ska jag inte göra. Kom igen nu. Kom igen, gå in först. Ja, okej. Okay. Sanna, gå in först. Mikael. Är det någon där? Jag vet inte. Jag vet inte, jag vågar inte. Okej. Vänta då, nu slår jag. Vänta. Jag måste vara i det hörn där jag känner mig mest safe här. Ja, men vänta. Nej, men fy! Okej, vi är inlåsta nu här. Med någon... Det kanske är han som gick upp alla hoppa. Han låter inte glad alltså. Okej. Okay. Vi måste... Oj. Vad är det som händer? Det är någon hockey-talkie eller någon. Vad händer? Det är svamp. Ja, det är svamp. Ja, jag ser det. Okej. Ja. Ja, men du, Micke, vänta. Jag ska läsa på lappen. Ja, men vilken lapp? Den här. Ja, men, okej, vänta då. Vad står det? Ett. Här inne bor jätten Sturts, jag antar att det är han. Jätten Sturts. Respektera honom och hans hus och kanske ni kommer ut levande, okej. Okay. Här ska ni leta på en kod på tre siffror. På begränsad tid. På begränsad tid, okay. Fuck! Det går bra att lyfta på saker för att hitta, men rör inga levande ting. När tiden är ute är det en chans förlorad och ni går ut. Okej, okay. Mikael, handskarna. Ja. Jag tror du ska gräva i det där. Jag tror inte. Eller? Det är jättefint hus för övrigt. Jag tror du ska hitta en kod. Ja, men vänta då. En kod. Ja, men det måste ju vara det där.
Vi fick ju ett par handskar. Nu ska vi nog käpplar. Nu ska vi gräva med det. Mikael, fram med handskar nu för fan. Uff. Det där kanske betyder nej. Nej, vi ska inte gräva in och levande. Va? Det är inga levande ting. Ja, men svamparna här vill... Svampar lever. Lever de? Ja. Okej. Okay. Ja, men då letar vi då, för fan. Det är levande. Alltså. Okej, okay, leta då. Kolla på de här bilderna. Här har vi någon jävla... svärd. Här är siffran. Förstå. Oh, jävlar. Sex. Här är nummer sex. Det är sex. Ja, men vadå? Får vi kika här in? Ja. Klockan tickar ju. Åh, men fy fan! Jag vet inte. Ja, jag hör det. Men alltså, jag tror vi ska vara och gräva i det där. Fast vi måste kanske se hur jag reagerar. Mikael, kom. Oh, fuck. Okej. Okay. Vi måste ut igen. Fuck. Förlåt. Oh, jävlar. Det måste under här. Hallå, vänta. Stopp. Okej, han måste komma ut därifrån då. Mikael, vad håller du på med? Vad håller du på med? Jag hittade en fyra, du gjorde ingenting. Ja, men jag hittade en iller. När ni är klara går ni ut igen och följer ljusen samma väg ni kom. Det där var ju faktiskt coolt. Sändning. Ja, men alltså, jag tror att du skulle ha gjort det, Mikael. Jag tror det. Men det var ju han inga sa, levande han, till. Han sa ju typ att vi kan använda på valfriplats, vilket var fler också. Vad sa du? En docka. Vadå, den docka? Mikael, en docka till dig. Eller? Va? Jag gör inte det. Vänta. Vad står det? Ta med mig. Mikael. Du, nej. Du måste ta med dig dockan. Du måste adoptera här. Nu tar du på dig handskarna. Ja, jag är dockrädd och då måste man ju ha handskar. Åh nej, Mikael. Mikael har så tjocka händer. Precis. Det är det som är en del av den här scaren. Jag väntar ju bara på att någon ska hoppa upp bakom mig. Jag kommer skita ner om det är låt. Tänk om den låter. Men kom igen nu, Mikael. Jag kan ta den. Nej. Mikael ska ta den. Micke tar den. Du tar den, Mikael. Kom igen nu. Jag sitter bara helt ensam i mörkret. Du tar den. Vi märker bredvid att jag tar på den där om det här är rätt väg. För då kommer det stå två på... Nej, det vill jag inte. Så, nu får du hålla den då. Nej, det står inget annat. Men det står ta med mig. Ja. Nu måste jag hålla om den. Håll om den då. Nej, det här är inte mitt barn. Så här ser ni, tittare, hur Mikael skulle bära sitt eget barn. Som att den stinker. Okej, vad står det här då? Två. Den här rörde sig. Rörde sig? Jo. Nej, det testa själv då. Nej, det testa själv. Vad blir det? Jo. Det kommer röra sig. Här firas alfablotet, så där man firade döda genom att offra något till gudarna i ett försök av att vinna deras välvilja och nåd. Den är skitklar. Placera er offring för att se om gudarna finner den värdig. Vad säger du? Alltså, jag är ju barnfri. Och det här är väl... Det här är en rare syn. Vi ska offra en bebis. Shit, nu är vi demonetized, Mikael. Hejdå! Ses i Valhalla! Alltså nu! Åh. Det kommer någon här. Okej, vänta, jag ska... Vi backar undan. Back it up. Sen tror vi ska fortsätta att... Vad är det? Vilken... Åh, hon har någonting. Nej, men fy! Vad fick vi? Kan du sånt här? Inte utan till, men det är... T-tut. Nej, det där är ett A, tror jag. Jag är inte säker. Ja, vi ska väl vidare här. Tyr-runan i alla fall. Tyr. Det är Algis, tror jag. Nej, det är inte. Algis har tre. Vänta, vad är det här då? Men det är ju inte. Ja, men det är ju äckligt. Nej. Ut i skogen. Och så är det dimma nu också. Eller är det våra andningar, kanske? Men vad är det här för några jävla burar? Vad? Mikael? Ja. Gå och slicka på den. Gå och ta på den, Mikael. Nej. Ta på den. Micke ville se så att du klarar det. Nu är vi mitt ute i skogen här. Vad säger ni? Alltså, jag trodde att den här lampan skulle vara bättre än vad den är.
Men den har ju bara typ räckvidd. Alltså fram hit. Resten är ju svart. Jag trodde att vi skulle se mer, men det gör vi inte. Jävlar, kolla! Okej, vad står det? Muspelheim är ett glödande hett rike av eld hem till eldjättarna. Därifrån flög gnistor och skapade sol, måne och stjärnor. Jättarna kallas även för Muspels söner och styrs av den stora eldjätten Surts. Surts äger ett vapen vars klinga är av eld och inget vapen kan mäta sig med dess kraft. Vi ser ett svärd. Ja, men det var ett stort fett svärd inne i huset. Ja, just det. Mm. Jo, det var ju också ett tips. Ja. Va? Pontus, jag ser inför jag går. Jag vet, det är det som jag tänker. Tänk om jag ramlade i ett hål. Okej, då ska vi se. Jävlar, det är bara rakt fram här. In i Chota Haiti. Vad? Oh my god. Oh, what the fuck? Åh, fy fan. Okej, vänta då. Ska jag bara byta? Hörde ni det där? Ja. Fenrir är en vargbarn till Loki och jätten Angerboda, som sägs ha dödat Odin under Ragnarök. Gudarna fruktade att det aldrig skulle lyckas fjättra Fenrir, därför anlitade de några dvärgar för att göra ett band så starkt att Fenrir kunde ta sig ut. Dvärgarna tillverkade ett silkesband som de påstod var starkt nog att hålla den stora vargen fängslad. Eftersom Fenrir kände att han skulle gå miste om äran och berömmelsen om att han slet av ett sånt tunt band, så sa han att om han skulle låta sig fjättras skulle någon lägga sin hand i hans mun, som ett löfte att detta gjordes i god tro. Eftersom bandet höll förlorade Gud Tyr sin högra hand, och det sägs att den fängslade Fenris skrik kan höras än idag ute i de avlägsna skogarna. Och hette bandet som till slut lyckades fängsla Fenrir. Det är inte Gleipnir. Det är väl ett vapen? Ja, det är ju Odens spjut. Jag tror det är Dromi för... Oh shit. Oh no. Fuck. Det är ju för fan någonting där. Kolla, ett par ögon. Jag ser. Det är ett par ögon där. Det kommer där. Oh no. Jag ser bara ett par lysande ögon. Jag ser i alla fall. Men jag ser inte, jag måste få lite night vision. Titta! Okej, det är någon som suger. Jag vill att vi ska dra härifrån. Okej, okay. Vi går vidare. Ja, vi går vidare. Vi går. Vad tog vi för svar? Dromi. Där inne är det någon eldfackla också. Men satan, var det dimma här alltså. Stort i skogen. Uh-oh. Mikael? Här är det ju någonting. Nej, men åh. Men du? Vänta nu, stopp. Det är ju någon för fan på riktigt. Jag såg inte ett för fan. Okej. Okay. Blodörn är en avrättningsmetod där den dödsdömde får sina revben avhuggna jäms med ryggraden. Revbenen bänds sedan ut så att man kan komma åt lungorna så att dessa kan läggas över axlarna på offret. Tanken är att den dödsdömde ska leva genom hela processen för att sedan kvävas då lungorna placeras på axlarna. På denna avrättningsplats finns det en kod ni ska leta reda på för att samt översätta. Ser man inte röra. Här har vi då runskrift. Men då måste vi, vad är den lilla pluppgrej? Vad betyder den? Håll koll på den där, Micke. Okej. Okay. Vi ska se den där. Vi ska använda det där och översätta det som är på stenen där. S. O. O. Surturs hämnd kan det vara. Surturs? Ja, vänta. Surts hämnd. Surts. Det låter... Jag måste bara kolla. Okej. Jaha, okej. Ja, hejdå. Alltså, vi har ju inte gjort bara ifrån oss här. Men det är jättejobbigt att man inte ser någonting nu. Fy fan. Uff. Jag ser ju ingenting i mörkret. Jag har så jävla dålig mörkersyn. Jag förlitar mig på kameran här. Okej, det händer saker här inne. Vad sa du? Vem då? Måste läsa.
Jag ser ingenting. Vänta, vänta, vänta. Res dig upp för fan. Jag måste läsa. Ja, men jag kan inte läsa än. Kan jag sticka, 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 sticka. Okej, nu. Fan. Vad är det där? Det är en gris. Riktig gris. Här ligger kvarlevorna av Särimner, den stora galten som utgjorde födan för gudarna och de mest värdiga krigarna i Valhall. Varje kväll slaktades han och morgonen därefter vaknade han till liv, hel och fin, redo att bli uppäten igen. Men en dag blev guden Loke uttråkad och stal grisar från gudarna och kastade ner Särimner till de obetydliga människorna. Särimners kött är näst intill oemotståndligt för människor och det som äter av grisen förlorar vettet. Gudarna har skänkt människorna ett botemedel som sägs vara gömt här, men ingen har lyckats skära i Särimners kvarlevermos och fräster sådana köttkanning. Mikael, look at your hands, boy. Nej. Jo, du ska gå gräva i grisen. Även mums, filly, babba, Mikael. Vad ska jag gräva? Ja, men du har ju någon jävla hjärna där du ska... Jag gissar att du kommer att spränga sen. Du, då får jag det på film om det sprängs. Jag vet inte. Du ser, det här är någonting i hjärnan. Ja. Gräv då, Mikael. Ta ut den. Gräv då, för fan. Ja, men. Folkvagn. Nej, folkvagn, vad är det? Vill du gräva på något? Jag vill inte gräva i det där. Fy fan. Okej. Men fy fan. Okej, vi går bara lite raskare. Bara lite. Vänta, jag måste bandas lite grann. Nu vill jag läsa. Framför er står tre kvinnor som har makt över alla levandes öden. Urd, ursprunget, Verdandi, det varande, och Skuld, det som komma skall. Dessa kvinnor lever i en halv vid världsträdet Yggdrasils rötter, där det spinner livets trådar och tar hand om träden så de inte ruttnar. Vilka är dessa tre kaffefulla kvinnor? Tänk dig Hercules. Ja, men heter de norner? Hercules är grekisk mytologi. Ja, de heter ju mus. Nej, vad heter de då? Det är musor. Fast... Heter de musor då? Nornor, eller i och för sig, nornor är ju typ grekisk. Ja, jag tror att det är. Alltså, jag tror att det är någon. Nu får vi skämmas lite igen, för vi snackar ju så jävla mycket om nordisk mytologi. Grejen är att jag har läst här, men jag är jättedå på att komma ihåg namn. Ja. Nu blodde ner pappret, Mikael. Mikael, håll dina små äckliga fingrar från... från dig? Jag vet inte hur länge vi får stå och drabblas här, rätt sen där kommer en jävla klocka och attackera oss. Ja. Men jag tror att det är nornor. Vi tar nornor. Sen får jag skratta åt på själv sen död. Och här så var stigen mer eller mindre slut. Och jag var väldigt imponerad. Mm. För att vara ett liksom ideellt projekt. Och det här är något som de har gjort bara internt för polare i 6 år eller vad det nu var. Väldigt impressive. I alla fall stort tack till alla arrangörerna av Grey Peak Terror. Ni vet vilka ni är. Och vi går gärna stigen igen nästa år. Och vem vet, det här kanske blir en kommersiell grej. Precis som oss så har ju de inte alltid i världen, men de har ju haft tankarna på att låta allmänheten gå den här stigen. Ett visst antal. Ingenting spikat, det är liksom bara lite i tankarna. Men tack så jättemycket för att vi har kollat. Och ha en underbar Halloween. Inga jävla julpynt 1 november, då är det okej. Okay. Men ingenting innan dess. Det vill säga, när ni har sett den här videon, då är det okej. Okay. Men har ni uppe julpynt nu, medan ni ser den här videon, jag tittar på dig, just precis, du där. Skäms på dig. Skämmes. Ingen julpynt. Det är Halloween. I några timmar till, okej? Okay? Så vi ses på andra sidan. Bye.